Så tack så mycket, det var skönt att se er. Tillsammans. Ja. Jag var lite generad, jag vågade inte titta på det först, men nu är det lugnt. Vi fortsätter med en... Är det We Fall eller? What's your story? Ja, det kanske. Ja, den spelade vi inte igår. Den har vi spelat på TV, så att... Den här har ni säkert hört. Jag tror att den får många olika tillfällen. Men den är ju bra. En bra låt. Nu kör vi. What's your story? What's going on in your mind? What's the trouble that you're leaving this time? What's your story? What did you love to do? And what did I say to you? Oh, well, I got worries, but you know they're all mine.